Hej och välkomna till Kulturparken Smålands stadsvandring som vi filmar. Och idag är vi vid domkyrkan och bakom koret på den östra sidan om domkyrkan. Det här är ett samarbete som vi gör med Funktionsrättsrörelsen, Idé- och kunskapscentrum. Och dagens guide och ciceron är du, Håkan Nordmark, historiker på Kulturparken. Ja. Varför har vi valt den här platsen? Ja, det här Växjö börjar på ett sätt kan man säga. Vi vet ju inte var den ursprungliga byn Växjö låg, för Växjö var en by väldigt länge. Förmodligen från järnåldern, som de flesta byar i vårt land. De brukar bildas järnålder. Och någonstans har det funnits en by som heter Växjö. Och kanske låg den här, kanske låg den lite längre upp på upp där. Tällborgsvägen ligger idag åt det hållet. För det finns ju gravar i närheten som är från järnåldern, och de ligger vid simhallen. Och det skulle kunna vara gravfältet som hörde till den gamla byn Växjö. Men någon gång här på 1000-talet, enligt legenden, så kommer ju den helige Sigfrid. Förmodligen har man här i området känt till kristendomen tidigare, men legenden om Sigfrid, den berättar hur han kom hit och kristnade människorna som bodde i det här området, nämligen virdarna som bodde i Vären. Det var ju ett av de många små landen som har gett namn till vårt landskap. De fanns ju andra namn också, Finnveden, Möre, Stranda, Tveta, Tjust och så vidare. Men det största av de här var Värend, och Värend var också en egen lagsaga. Det var ett eget område där man stiftade lagar, och de lagarna stiftades ute vid dagens Kronoberg, ett ställe som heter Tjudby, eller Tjuraby blev det sen. Men enligt legenden så kom då Sigfrid hit, och Sigfrids legenden ska jag dra jättekort, väldigt kort, för den är lång. Kungen i England har fått ett brev av kungen i Sverige. Olof heter kungen och säger, ja, det verkar bra med kristendomen, skicka hit missionärer. Vi hade en värdelös tysk uppe i Birka, men han lyckades inte, han heter Ansgar. Men nu får du skicka någon bra här. Nu friserar jag det här lite, riktigt så står det inte. Ansgar har ju faktiskt varit i Birka 2 gånger och inte lyckats få en levande församling. Efter många om och med så skickar Sigfrid, ärkebiskop av York, han tar med sig sina systersöner som heter Unaman, Sunaman och Vinaman. Efter många strapatser kommer de hit till denna plats, och i drömmen när Sigfrid ligger och sover första dagen han är i landet han ska kristna, kommer en ärkeängel till honom. Det brukar vara Mikael som är ute i de där ärendena, men vi säger att det är han. Och säger att vänta med att åka till kung Olof och döpa honom, utan bygg en kyrka här. Och han låter bygga en kyrka vid den här platsen då, enligt legenden. Och vi är på början av 1000-talet. Det går jättebra. Han talar med virdarna, människorna i området, säger, ja, men kristendomen verkar bra. Ja, just det. Så skulle jag ju upp till Olof. Då lämnar han sina systersöner här, Unaman, Sunaman och Vinaman, för de var ju också prästvigda. Så de sköter om kyrkan, och han åker och döper Olof Skötkonung, som är vår första kristna kung faktiskt. Några har låtit döpa sig tidigare, men de har gått tillbaka till en annan religion efteråt. Men han är den första svenska kung som dör som kristen, Olof Skötkonung. Och enligt gammal svensk kyrkohistoria så sker det år 1008. Och nu är jag ändå på den korta legenden. Ana. I varje fall, han får besked om att virdarna struntade i kristendomen. De brände upp kyrkan, för det var en träkyrka. De förstörde den. Och de har mördat dina systersöner. Sigfrid återvänder, straffpredikar med den kristne kungen i ryggen, naturligtvis. Och omvänder virdarna en gång till. Och som straff får virdarna dela ut en massa fina gårdar till kyrkan, till Sigfrid. Och det är bland annat byn Hov, alltså där det nu står ett högt höghus i Växjö, där det tidigare stod vattentorn. Det ligger vid Hov. Men också Tjudby, alltså Kronoberg. Så enligt den här legenden, som är nedskriven någon gång på 1100-talet, men vi har den bevarad från 1200-talet, så tillhörde då Kronoberg redan då biskopen. Och det är ganska spännande att vi vet det. Ja, och sen fortsätter Sigfrid att leva, och så återvänder han till kyrkan som han själv har byggt. Och han går här på stranden och är bekymrad. Det har ju gått bra för mig, men hur är det med mina systersöner egentligen? Och då ser han vid sjön här. För sjön gick ända upp till ungefär där vi ser en grön häck här. Den är inte så långt från oss, Peter. Ja. Vad kan det vara? 35 meter? Ja, det är ju 40 bara meter i varje fall. 10-20 meter från kyrkan. Ja, ja. Så sjön gick ju nästan ända upp till kyrkan. Och han går vid stranden, och ute i vattnet ser han 3 ljus. Han går ut i vattnet där ett laggat träkärl, och i det här träkärlet som flyter upp i vattnet ligger jättetunga stenar, men det kan inte hållas nere, för Guds kraft lyfter upp det. Och där ligger Unaman och Sunaman och Vinamans avhuggna huvuden.
Och Sigfrid blev för första gången i sitt liv nästan, för han är ju en from man, arg och skrik ut sin vrede i luften. Detta ska hämnas. Och då sker miraklet. Huvudena börjar prata. De har legat i vattnet, jag vet inte hur länge, men de börjar prata. Detta ska hämnas. Det är redan skett, säger det ena huvudet. Hämnden är redan gjord. Sannoliken, säger det andra. Det ska ske in till åttonde led, säger det tredje huvudet. Vem av de här systrarna som säger vad vet jag inte. Och det är ju lite in till åttonde led. Den som har gjort det här, det är inte bara han som ska straffas, utan hans barn, barnbarn och barnbarnsbarn i åtta generationer ska straffet vara. I en del variant av den här legenden så heter mördaren då Gunnar Gröpe. Och hans släkt blir straffad långt så här. Men nu är allt fix och färdigt bra här. För nu har vi martyrer, tre människor som har dött för kristendomen. Det har skett mirakler kring de här martyrerna. Skallarna tas in och förvaras i domkyrkan. Och när Sigfrid fortsätter predika en gång dör begravs också Sigfrid i domkyrkan. Nu hoppar vi några år framåt i tiden. Till 1060-talet, eller 1160-talet. Sverige ska indelas i stift. Och från början så ligger hela Småland i Linköpings stift. Då tycker man här i området, förmodligen med hjälp av biskopen i Lund, att nej, men vi ska inte ha ett jättelikt Linköpings stift som är hela Östergötland och alla Smålanden. Det går inte. Vi måste bilda ett stift någonstans i Småland. Och då skriver man ner Sigfridslegenden, skickar den till påven i Rom med argumentet: ärkebiskopen av York har byggt kyrkan, hans systersön är martyrer för kristendomen, det sker mirakler kring denna kyrkan. Det är en biskopskyrka, varför ska vi inte vara stift? Jo, det blir jättebra, säger påven. Toppen, Växjö får bli stift. Så 1163 är Växjö inte stift. Då räknas de svenska stiften upp. 1170 finns det en Växjöbiskop. Och därför tror vi att stiftet bildades 1169. För man har ju inte en biskop pangbom när man får beskedet ifrån Rom. Utan 1169 brukar man säga då. Att det blir stift. Så det här är ju en helt fantastisk berättelse. Men då läser ju på mig det var ju bara virdarna som gick över till kristendomen. Och hur han känner till Småland, det vet man ju inte. Så de andra delarna av Småland, de får allt tillhöra Linköpings stift. Så hela Finnveden med nuvarande Ljungby och Markaryd och Värnamo och sånt, det var Linköpings stift. Hela Kalmar, Öland var Linköpings stift. Trakten av Nässjö, Jönköping, allting var Linköpings stift. Sen bildas det ju ett Kalmarstift på 1600-talet och man lägger till nya delar till Växjöstiftet. Men från början är det alltså bara Värend. Och Värend är inte stort. Om man tänker ta dagens län, Kronobergs län, och tänker bort Ljungby och Markaryds kommuner, då får man ungefär Värend. Så det är ganska litet. Så det är ett litet stift? Det blir ett av de minsta stiften i hela kristenheten. Och detta var den korta varianten av Sigfridslegenden. Den finns mycket längre, men jag tar den inte längre. Men det här kommer ju betyda väldigt, väldigt mycket. Nu är det bara ett problem. Det har aldrig funnits någon Sigfrid ärkebiskop av York. Ärkestiftet York i England har hela sin biskopslängd. Det finns ingen Sigfrid där. Legenden stämmer inte riktigt. Kungen i England, han skulle ha hetat Ethelred eller något sånt, eller Mildred. Jag kommer inte ihåg vad det är. Det stämmer heller inte riktigt med tiden. Men det som stämmer är att det har funnits minst tre Sigfridar, det vet vi, historiska Sigfridar, som har varit och missionerat i sydvästra Sverige. Vi vågar också säga att en av dessa Sigfridar, var tre Sigfridar, en var tysk och två var engelsmän. Och en av dem är faktiskt begravd i kyrkan här. Därför att det finns nedskrivet i en bok redan på 1070-talet. En historiker som kommer till Sverige och berätta om Sigfrid och hans missionsverksamhet. Och att det var han som förde in kristendomen i landet, för Anska hade inte lyckats. Och han lät begrava sig i den kyrka han själv hade byggt. Och om vi nu tror att Sigfrid var här runt 1008, så levde han i 20-25 år till. Då är vi 1035 någonstans. Och det här skrivs på 1070-talet. Det är som man visst då talar om 1980-talet när Öster tog guld, kommer du ihåg det? 81, nej var det nu? 79, 80 och 81, eller var det 82? Men det är ungefär som vi hade stått och diskuterat det, så det är inte längre bort när den här tämligen tillförlitliga krönikan skrivs av en tysk kyrkohistoriker, kan vi säga. Så vi vågar säga att en Sigfrid faktiskt har legat begravd här. Sen tror man idag att de där systersönerna har man fört till senare i berättelsen, men den verkliga Sigfrid har förmodligen legat begravd här. Man förvarade hans ben här fortfarande in på 1600-talet.
men sen begravdes de förmodligen på kyrkogården som ju låg runt kyrkan här. Sigfrid byggde tre kyrkor. Den vi har här nu, den är just från 1100-talet. Så ungefär samtidigt som Växjö blir stift så blir också en stenkyrka byggd här. 1170-80-tal någon gång. Så det är ganska tätt samman. Så det är en rätt kraftig aktivitet här. Sen är det en sak till med den här kyrkan som är helt unik. Och det är att den ligger på landet. För Växjö är inte stad. Alla andra stift, Skara, Linköping, Uppsala, Lund, de var någon form av stadsbildningar när de blev stift. Men Växjö är en bondby, kanske bara en gård eller två gårdar som kanske hade sina begravningsplatser uppe vid nuvarande simhallen. Så det här blir ju verkligen starten för Växjö. Det här det startar, för med kyrkan kommer en helt ny institution, nämligen skola. Före kristendomens införande, behöver vi inte tro att det är Sigfrid, men när kristendomen kommer till Sverige så kommer också organiserad undervisning. Alltså att man tar barn, sätter dem i bänkar och har en människa som står och babblar framför dem. Det har inte förekommit tidigare, utan då har man gått bredvid hemma. Man har liksom sett på och frågat och lärt sig, men organiserad form så kommer det. Även skrivspråket, alltså bokstäverna, kommer med kristendomen. Vi har ju de latinska bokstäverna. Runor kallar vi dem, men det är ju en variant på de latinska. Och då har vi ju runstenen här, så vi kanske ska titta på den. Den är från ungefär år 1050. Och på den så står det, man ska ju alltid läsa ifrån drakhuvudet och bak till svansen, för det är ju en orm här eller drake eller något sånt. Och på den här då så står det Tyke vikingen lät resa denna sten efter Gunnar Grims son. Och det låter ju lite konstigt, men Tyke ville åtminstone minnas då en Gunnar. Och Gunnars far hette Grim, så han hette Gunnar Grimsson. Tyke kanske är sonen, det vet vi inte. Exakt var den här stenen stod från början, det vet vi inte. Därför att man återupptäckte den, kan man väl säga, i domkyrkomuren. Den var inmurad i domkyrkomuren. Så på 1800-talet så såg man att den låg där i muren. Och när man gjorde en av de senaste renoveringarna av domkyrkan så tog man ut den och ställde den här. Men att den har stått i närheten är ju självklart. För man flyttar inte en sån här sten. Alltså man åker inte till Skövde och köper den, eller Karesuando, och tar med sig en sten hem. Vi är i Småland trots allt. Och man kan ha trott att det är liksom kraft i det här och som murat in det i det kraftiga huset. Men nu läste jag inte hela vad som stod här. Efter Gunnar Grimsson så stod det också Gud hjälper själen. Och då märker vi att detta är ju ett kristet monument. Ungefär 80% av alla runstenar som finns i vårt land är kristna monument. Ett kors på eller en liten bön. Och det är ju då så väldigt tydligt att det är med prästerna, munkarna, som skriftspråket kommer till vårt land. Och det här, trots att de är lite tillvrängda, är latinska bokstäver. T brukar ju vara det enklaste att se att det är T. Det är bara det att det har ett litet tak istället för ett streck över sig. S brukar vara lätt att se också. R-et. Det stora R-et. Och det är de latinska bokstäverna. Däremot, tack och lov, vi som haft matte i skolan, så räknar vi ju med arabiska siffror istället. Därför att mattetal med de här latinska eller romerska, med X och V och allt vad de nu är, L och M, det hade varit väldigt svårt. Så vill man skämta lite kan man säga att vi skriver på latin, men vi räknar på arabiska. Eftersom vi nu ändå talar skola. Vad var det mer som kom då med kristendomen i kyrkan? Ja, organiserad vård. Tidigare hade man vårdat folk i hemmet, alltså någon som hade dåligt ben och så här. Men man inrättar hospital som då är både för kroppslig och somatisk vård, men också psykiatri. Hade man i detta huset och hospitalet. Som vi vet finns här i Växjö i varje fall från tidigt 1300-tal, kanske redan på 1200-talet. Låg någonstans i närheten av kyrkan. Och här låg då också den första skolbyggnaden som vi inte vet var. Förmodligen det första undervisade som inne i domkyrkan, kanske i västtornet på andra sidan här. Vi står ju öster om domkyrkan. Men vi känner till åtminstone tre skolbyggnader före den som står här nu, som är från 1715. Och vi ska titta på den sen också. Vi vet en skolbyggnad som låg här på 1500-talet. Inte exakt var, men att den låg öster om domkyrkan vet vi. Därför att då har den klarat en brand. Naturligtvis var det danskarna som brände ner hela stan. Och då klarar sig några byggnader öster om Guldsmedsbäcken som gick i nuvarande Linnégatan.
Så med kristendomen då får vi alltså då sjukhus, vi får skola och vi får också de som tar in på det här sjukhuset då. De betalar lite pengar för de sjuka de tar in. Och kommer det någon resande, det finns ju inga hotell, ja, då får de också bo på hospitalet. De betalar också pengar och de pengarna använder man och ger till fattiga, allmosor och så. Så då har vi vård, skola, omsorg, kyrkan som sköter om hela medeltiden. Så när det, hade de haft val på den tiden, alla partier, vi är bäst på vård, skola, omsorg. Nej, det sköter kyrkan om, det där behöver vi inte tänka på. Och kopplingen kyrka, skola, den är ju faktiskt kvar in på 1900-talet. Då prästen var självskriven ordförande i skolrådet på landsbygdsförsamlingen. Så, då har vi förflyttat oss, ja, vad skulle jag gissa på, en 30 meter ungefär och står nu på domkyrkans norra sida. Och framför ett hus som brukar kalla Karolinehuset eller Gamla gymnasiet. Och det som numera är ihop byggt med domkyrkocentrum. Ja. Ja, och det här är byggt... Det står ju ett årtal på Karl XII:s monogram. 1715 inviger man det, men det har varit en lång byggnadshistoria. Ja. En väldigt lång byggnadshistoria som vi kanske kan komma till senare. Men då tas det i bruk och då är det trivialskolan på första våningen och gymnasium på den andra våningen. För Växjö får gymnasium i mitten av 1600-talet under drottning Kristinas regering. Och då är det 8:e gymnasiet i Sverige eller något sånt. Det är inte som idag att varje kommun har 8 gymnasier, utan det fanns 8 i hela Sverige. Och de låg framförallt i de städer som hade domkyrkor. För den här kopplingen skola-kyrka har vi pratat om tidigare. Just det. Men om gymnasiet kom på 1600-talet och huset är byggt på 1700-talet, ja, så... Vad låg det innan? Kan man höra då? Ja, och då, vi känner, som jag sa, till några skolbyggnader tidigare. På 1570-talet låg det någonstans här öster om domkyrkan. Sen vet vi en byggnad som byggdes 1613. Vi hade en stor stadsbrand 1612. Återigen var det danskarna som var i stan och rövade. Och då brinner den här gamla byggnaden ner. Som är åtminstone från 1560-talet, något sånt. Man låter bygga upp en ny. Så 1613 så låg det alldeles öster om den här byggnaden. Fast den fanns ju inte då. En stor träbyggnad, nästan lika stor som den här. I 3 våningar med massor med spiror och sånt på. Och den användes då 1613 till 1713 ungefär. Så det låg en gammal fallfärdig träskola som man inte ville underhålla. Samtidigt som man byggde på den här i 20 år höll man faktiskt på att bygga på den. Så det måste ha sett rätt vådligt ut. En halvfärdig byggnad där och en fallfärdig byggnad där. För vi är i Småland. Man reparerar ju inte en byggnad. Men vi har snart en ny skola. Nästa år igen. Så här var det totalt kaos när det var byggarbetsplats. Och det är mitt också uppe i stora nordiska kriget. Vi är ju på Karl XII:s dagar. Så det är en av de tuffaste tiderna i Sveriges historia. Och då lyckas man ändå resa den här byggnaden. Det är rätt så bra gjort. Och det är ju den, kan vi säga, näst äldsta byggnaden i Växjö. Förutom domkyrkan då, som är väldigt mycket äldre. Och den här träbyggnaden då, gymnasiebyggnaden, den finns faktiskt... Och nu är det ju jättebra, vi står vid gymnasiet, för nu hör jag hur de tutar, det är ju studentdag idag. Jag vet inte om det går in i våra högtalare, men... Och då är det ju jättebra att vi står här, därför att studenter och elever har satt prägel på vår stad så länge den har funnits. Och vi har faktiskt ännu inte sagt när Växjö blev stad, det var 1342. Vi pratade om att domkyrkan låg här själv i en by, men 1342... blir Växjö stad, och då står det i privilegiebrevet att kyrkan och biskopen har lidit skada av att Växjö inte har varit stad. Och normalt sett så är det så att en del av inkomsterna från en stad ska gå till staten, men då säger det dåvarande kungen Magnus Eriksson, nej, det kan biskopen få. Så Växjö är biskopens stad, kyrkans stad från dag ett. Till skillnad från Kalmar som från dag ett är statens, kungens stad, så det kan man jämföra lite. Men nu kommer vi bort ifrån skolan. Men vi har en bild då på den här gymnasiet, och det är den äldsta avbildningen av Växjö. Du har med dig den. Är det Peter? Det som jag kan dig använda det lite mina papper som jag har hållit i här? Ska vi se om vi kan visa det för? Om det inte syns så klipper vi in den sen senare. Och det här är ju Erik Dahlbergs teckning från 1680-talet. Som sen blev ett kopparstick och trycks i den rejäla boken Svesia antikvet Hodiana. Och det är många som har kopparsticket på väggen. Och då ser man ju att domkyrkan ser ut som idag med sina 2 spiror. Många säger ju 2 torn. Jag har inte många käpphästar, men det är en viktig. Det är 1 torn och 2 spiror. Lunds domkyrka har 2 torn. Du har faktiskt rätt många käpphästar. Nej, det är min enda. Det är den enda jag blir tokig om människor tror att det är 2 torn.
Men så där såg domkyrkan ut från 1470-talet till 1740, då blixten står i tornet och brinner ner. Så när man renoverar domkyrkan, återrenoverar den kan man säga, på slutet av 1950-talet, då använde man den här bilden och andra bilder och återskapar spirorna. För rätt så länge så var det ett kort avhugget torn, kan man säga, bara själva tornet. Men där ser man gymnasiebyggnaden i trä som då stod 100 år i Växjö, exakt, eller 101, från 1613 till 1713. Och det var den som stod för föll när man byggde den här byggnaden. Och när arkeologerna gjorde förundersökning här man skulle bygga domkyrkocentrum, hittade de grunden till den gymnasiebyggnaden. Så nu vet vi exakt var den låg, den här stormaktstidens verkliga byggnad kan man säga att det var. Den här, när den är färdig, då är ju stormaktstiden slut. Vi brukar säga att den slutar med Poltava 1709. Men ändå så får man till den här. Så vi har det här huset då, som kallas Karolinerhuset. Eftersom vi har Karl XII:s namnskiffer och så på det. Men egentligen är gamla trivialskolan och gymnasiet. Erik Dahlberg har ju överdrivit den här bilden väldigt, väldigt mycket också, det ska man säga. Men man ser också på den, som vi pratade om tidigare, att vattnet går ju ända fram till domkyrkomuren nästan. För det har ju varit ett muromgärdat område. Och muren gick i liv med den här fasaden på gymnasiebyggnaden. Så då fortsatte muren där. Så eleverna gick ut här och lekte på kyrkogården faktiskt. Nu var det inte så många gravar på norra sidan, för det var ingen fin sida. Men det fanns gravar här ändå. Här lekte de. Men när man byggde den här, det var en stor skandal. Man tar beslut 1690 redan att vi måste få till en ny skola. Man väntar lite. Sen känner dåvarande biskopen, som heter Virenius, som jag kommer ihåg rätt, han kände Karl XI. Så Karl XI ser till att det kommer pengar, en grundplåt till det här. Och sen samlar man in pengar från hela stiftet. För det var ju kyrkan som hade hand om skolan. Så varenda socken fick betala pengar eller komma med spik, med brädor, med kalk. Och så ska bygget gå igång. Man hyr in en tysk byggmästare som heter Fabian Wolters. Heter han. Och man börjar runt 1695. Efter 2-3 år är han färdig med första våningen. Men då tycker han att det här, nu lämnar jag det här, jag bryter kontrakt för det här är helt galet. För det är totalt kaos här. Här där vi står ligger brädor utan presenningar. Här ligger spik i öppna spiktunnor. Här står kalk i öppna tunnor. Och när det regnar i dem så bränner kalken. Då kan du inte använda den. Brädor försvinner, spik försvinner. Så det är förskingringar en det ena och det andra. Och det är bokstavligt svågerpolitik som ligger bakom. Därför att det är biskopen svåger, han heter Osengius, som ska ha koll på det här. Och han struntar blankt i det. Sen kommer det in en annan präst som ska försöka ta tag i det här skolbygget. Och det är ju bra, nu hörs att vi är vid kyrkan. Nu slår den helt slag tror jag. Nej, det var kvart i. Kvart i, tre slag är kvart i. Vad får han göra då, den här stackars mannen som ska ta hand om bygget? Ja, först får han kolla hur mycket pengar finns det, vad har vi med av brädor och sånt. Han får kontraktera nya byggmästare från Jönköping och Eksjö som bygger på andra våningen och taket så småningom. Vi ska komma till takkonstruktionen för det är inte den ursprungliga. Han flyttar in byggnadsmaterial i vapenhuset på domkyrkan och bland annat kalken. Därför att den är ju det som är mest fuktkänsligt egentligen. Så den står i vapenhuset, första rummet man kommer in i. Det är bara det att när det är gudstjänst på söndagen man öppnar dörrarna så blåser det. Och då yr kalken in i gudstjänstlokalen och täpper till orgelpiporna. Så organisten är precis tokig. Och biskopen är alldeles förtvivlad. Och enligt en historia så säger biskopen, gånger denna kalk ifrån mig. Men jag tror inte det är sant. För det var det Jesus sa en gång, vet jag. Och det var en annan kalk. Men det är en bra historia i varje fall. Och till slut så lyckas man då runt 1713 ta skolan i bruk. Men man inviger den inte förrän 15. Och 13 så river man den byggnaden, träbyggnaden som låg där. För som jag sa, de låg ju samtidigt bredvid varandra. Och det är inte bara så att man river den, utan man säljer den på auktion. Och då köper Växjö församling den. För den här byggnaden är ju Växjö stifts. Men Växjö stadsförsamling köper den och använder brädorna och lappar sin domprostgård med. För domprostgården som ligger nuvarande museiparken, den låg där då också. Även om den byggnaden som ligger där nu är 1750. Men den tidigare byggnaden, den var så dålig så man köpte det där 100 gamla träet. Och lappade sin kyrkoherdebostad, nämligen domprostgården. Och det är rätt så roligt man kan följa det här.
vi nämnde taket. Att takkonstruktionen inte såg ut så som den gör idag. Det är ett ganska flackt tak idag. Men hade vi varit här 1715 när skolan invigdes, då skulle vi fått se en rätt så bra byggnad här. Då får vi bläddra två blad. Vi tar den, tror jag. Ska vi ta? Ja, den är fin. Den tar vi. Då hade vi sett den här byggnaden. Så dagens tak, det går så där, men här är ju en full våning in i taket och en liten kur här uppe. Ja, vi hade faktiskt inte sett det, för det kommer till på 1740-talet, men så hade det sett ut. Och här uppe, det är en examinationssal. Om någon har varit i Uppsala på Anatomiska teatern, alltså man kan se hur någon examinerar växter och djur och skär i dem, så kan man sitta och titta på det. Och det var fönster åt alla håll där uppe. Så vi får tänka oss en väldigt, väldigt mycket brantare tak, och som är den här kuren uppe på det. Och jag sa 1715 invigde skolan. 1716 på våren fick skolan sin bästa elev någonsin. Det är ju sorgligt att få bästa eleven år två. Och det är Carl von Linné. Som nioåring skrivs han in i skolan här. Så han går då först på första våningen i trivialskolan, och sen flyttas han upp till gymnasiet. Och uppe i den där kuren har han suttit med lupp och tittat på växter. Och det tycker jag är ganska fantastiskt. För man kan säga mycket om Linné, men han är ju en av de stora naturvetenskapsmännen. Kanske är den mest kända svensken genom tiderna. Då sa du att det här kommer till på 1740-talet. Ja. Och det är samband med spirorna. Jag sa ju att blixten slog och brände ner spirorna 1740. Och då brann kyrkklockor, eller smälte kyrkklockorna. De var ju i malm, alltså en blandning av järn och mässing kan man säga. Så det var så varmt så de smälte. Och låg här liksom i jorden söndersmälta i klumpar. Man tog väl tillvara på det mesta. Och då lät man gjuta en ny liten klocka. Men man var ju inte färdig där, så man byggde ett litet klocktorn uppe på här. Så det var klockan som kallade till gudstjänst och ringde och donade. Så det är den ursprungliga. Man göt alltså en ny klocka och den hängde där uppe. Sen när man blev färdig där, då användes ju den bara för skolan. Men från ett tag så var alltså domkyrkans klocka där uppe i det tornet. Och då förlängde man upp det här och fick på det tornuret där också. Var förmodligen inte på den ursprungliga byggnaden 1715, men på 1740-talet kommer det här till. Och då ser du kanske att det är lite kludd och ludd där uppe i toppen. Just det. Och då har jag gjort en förstoring här på det. Därför att det är här. Och då ser man nästan att det är någon figur här som rullar på någon ring eller en boll eller något sånt. Och av en slump, eller rättare sagt, jag var i museets grundares arkiv, Gunnar Olof Hiltén Carvalhos arkiv, och hittade ett klipp. En insändare själv hade satt in i Nya Växjöbladet, tror jag det var, på 1860-talet eller tidigt 70-tal. Där han efterlyser den skulptur av en gosse som rullar ett klot som tidigare var uppe på gamla gymnasiet. Jag vet att den fanns för 10 år sedan, men var är den nu? Och då vet jag att det är alltså en gosse som rullar ett klot, och han säger att det är en järnskulptur. Så jag vågar säga att det här är Växjös första offentliga konstverk. Som inte är direkt kyrkligt. Därför att skolan är ju kyrkan huvudman, men det är ju ändå civilsamhället. Det är inte kyrkan som nästan var staten på den där tiden. Så det är ganska roligt. Och jag tror aldrig det här har visats tidigare. För det här är ju ett skissalbum, ett skissblock som en konstnär som heter Andersson hade. Och ett par som jag känner, de köpte det på auktion för 5 år sedan och frågade mig, vad kan det här vara för någonting? Ja, men det är ju gamla gymnasiet, och vad är det där? Så ingen har vetat om det här. Så jag tror att det här första gången det här visas nästan offentligen. Så vi har nästan ett forskningsgenombrott på konsthimlen i Växjö här. Så jag vågar säga att det är Växjös äldsta offentliga konstverk. Och hur gick det för Carvalhos? Tror han fick något svar? Jag vet inte. Jag tror inte den ligger i museets samlingar, för han vill ju ha den till museet. Ja. Och den kommer inte dit. Men lite spännande är det. Och när vi nu ändå då talar skola och studenter. På 1830-talet så tog man ner det här tornet och gjorde taket så flackt som det är idag. Man byggde en ny gymnasiebyggnad lite längre bort här i stan. Och då, vad ska vi göra av vår lilla klocka? Vi har ju riktigt rejäla klockor i domkyrkan. Ja, det finns säkert någon bomförsamling som vill ha dem. Så man sålde dem till Tannåkers församling. Så långt österut man kan säga. Komma i vårt län. Och på 1940-talet, det var krig och man bildade Växjöstudenternas förbund. Vi måste samla oss och vara svenska och sånt där. Så var det, ja, den där gamla klockan på gymnasiet, vad finns? Ja, den är i Tannåker. Så ringde man till Tannåker eller skrev ett brev. Kan vi inte få den där klockan tillbaka? Ja, ni kan få köpa den. Och då satte man upp den vid Växjö Höga Allmänna Läroverk som låg
där lasarettet ligger nu. I en liten klockstapel. Och när det revs på 1960-talet, då tog man med den. Man tog med den redan på 1950-talet faktiskt. För 58 invigdes nuvarande katedralskolan. Och utanför där i en betongklockstapel hänger fortfarande klockan. Och åtminstone tills för en 3-4 år sedan varje år när det var studentexamen så ringde man 3 slag i klockan. Jag var förra året på studentexamen och då gjorde de inte det. Så jag måste tala med rektorn. Ja, just det. Vi har inte hört den idag. Nej, vi har inte hört den idag. Men det är ganska roligt. Den där klockan följande då. Ja, den göts bara för att blixten slår ner. Vi säljer skiten till Tannåker och sen blir det krig och samling. Vi måste ha något att samlas kring. Och då kommer klockan till dit och sen kommer den faktiskt med till katedralskolan som invigs 58, 1958. Så den är lite rolig den klockan, den tycker jag om. Och den är inte så stor. Och vi vet att den har varit där uppe då, först kallat till gudstjänst och sen ringt in till skolan. Ja, men med det vill jag tacka dig Håkan och er som har tittat på den här stadsguidningen. Och vi hoppas att vi kommer tillbaka till hösten och gör några mer inslag. Ja, varför inte? Kanske något längs med Storgatan eller... Tegnérkyrkogården är väldigt spännande. Ja. Det ligger många spännande gubbar och tanter. Och vi har ju Tegnér här bredvid, Tegnér är ju här, bredvid men... oss utan att vi har nej, just kommit in på det. Ja. Statyn är där men graven är på det som idag kallas Tegnérkyrkogården. Så det kan bli något sånt kanske. Ja. Vi önskar en trevlig sommar och så ses vi till hösten.